Välkommen hem till mig idag i Tungelsta. Här bor min mamma, pappa och syster. Pappa Kenneth då, som jag har här. Och så har vi syrran då, här nere och där uppe. Syster Emily, hon jobbar i butik då. Så är det jag här då. Jag är inte så jäkla nöjd med bilden här, men... får vara där. Det är sånt som händer. Ja, här är mitt vardagsrum då. Jag brukar ligga hela dagarna efter träningen. Det här är min lilla hörna. Ja, så har vi vårt lilla citat här då. Carpe diem. Det är vår familj som tycker att det behövs. Vi har det som trevlig helg då, tycker vi att det. Det betyder det. Det betyder det på grekiska, tror jag var. För oss. Som det är. Som sagt, hem ju var hem. Det är väldigt trevligt här. Och här har vi en bild då, på mig från förra året. Pappa som köpte den. Han var tvungen. Jag ville. Ska vara kul att ha den här då. Så det var tvungen. Ja, här är en bild då, som jag fick av min farbror blir det, tror jag. Ja, Daniel. Det är från studenten då. En lite rolig bild. Det är faktiskt sillen som häller den där ölen på mig. Ja, så det är väldigt bra klippt. Så. Här är tvättrummet. Det här jag står och tvättar efter varje träning. Och... ja, det är bara jag som tvättar här i huset då. Så det blir rätt mycket tvätt. Mycket smutstvätt och det. Så det, nej men det är bara jag som gör det. Det känns för jäkligt. Här har vi några initialer från vår familj då. K för Kenneth, C för Karina och F för Fredrik och E för Emily. Varför F är lite snett som ni ser, så det är för att jag, ja, de tycker att det är lite knasig och konstig. Lite många och sådär, men de tycker om mig ändå. Så det känns skönt. Har vi mer? Jag har gjort lite fika och det till hela gänget här. Det är en blandning av en schweizernöt och en morotskaka som jag har gjort. Åh, herregud! Det här måste ni ha. Tänkte visa kylen då, vad vi har där. Det är det man gör på MTV Cribs och alla de här schyssta serierna. Så ja, ser mycket ägg, Gainomax, tonfisk, risifrutti. Ja, det är väl lite av min hylla det där. Med mycket, mycket tonfisk och Gainomax när man tränar. Det vet ni nog om. Och så blåbärssoppa kan jag faktiskt promota lite här. En jättegod, det förvaras i kylskåpet står också, så det gick på C-vitamin. Ja, det är jäkligt bra. Vad har vi mer då som kanske ni vill veta? Nej, det är inte så mycket mer. Pappa tog bort all bärs och det som han dricker, så det är lite tur att ni inte fick se det. Så har vi här uppe då, övervåningen. Kan börja här då. Här brukar man kolla film. Lite större här, det är rätt mysigt. Om man har någon gumma över som man vill imponera lite på, så kan man, ja, ta ner den här då. Det är jäkligt schysst. Det blir stor bild av det. Kommer vi till kontoret här då, som pappa använder lite då och då. Hela familjen, älskar Djurgården och nästan hela släkten. Det är väl några få som är gnagare och det gillar vi inte alls. Men de får stå för det. Det gör inte vi. Så har vi här då. Ja, det här var jag och Mika då. Vi draftades. Från studenten. Så är Djurgårdsköen på direkt. Jag älskar Djurgården. Glädjeglöd. Nej. Så det var från studenten. Och så här var Rolling Stones priser då. Så pappa lite stolt över. Det är kul. Och den här då. Här kör jag väl, oj,
vad blir det? Ja, nästan 1000 per dag. Det är, jag är jäkligt stark över kroppen då. Så det är, kan visa några lättare då. Det blir runt 1000 per dag. Man får hålla på ett tag, men de håller igen, så det är kul. Sen har vi mitt rum då. Som ni ser så samlar jag på kepsar då. Har väl 51 stycken nu. Och det mitt första mål var 50 var det. Så det, nu ska jag ha ett nytt mål och det är nog 100 tror jag hade tänkt. Sen har jag, när vi åker iväg, så har jag den här lilla väskan. Får i 9 kapsar kanske, så de håller sig fräscha hela tiden. Det är bra att ha. Mackan som gnällde lite på mig senast jag hade, han tyckte det var lite fjolligt, men måste ta hand om sitt yttre, som man säger. Ja, tröjorna är från landslaget. Förra årets matchtröja. Och jag har varit draftad i somras. 8 va? Jag har lite minnes. Mitt första elitseriemål. Efter 12:e, 10:e. Lite speciellt mot Modo. Det var lite kul. Det är alltid kul att få hänga sin första då. I en ny liga. Så har vi mitt första plexiglas som jag sköt sönder. Måste man spara. Det var ett jäkla skott. Så tog lite tid för dem att byta det där. Men till slut fick vi köra matchen då. Sen har vi här min försäsongsmapp. Som man får inför varje... Oj, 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 här har papper. Mycket jag behöver träna på. Helsike. Ja, lite program och så vi ska köra det. Inte så jäkla kul, men det är bara bita i. Här har vi en damm då, som morfar hjälpt oss med. Jag tror alla fiskar dog i vintras faktiskt. Men vi har vår dödskalle kvar där. Jag tror våra grannar faktiskt har gömt den där. Lite busiga sådär. Jag tror vi har en svärdfisk här i, en haj och en stor jättepadda som vi tar hand om. Men brukar ibland här från åkern det kommer det örnar som sätter sig på en saxel och det och snackar lite. Gapar lite, så det är, ja, lite speciellt här ute i Tungelsta. Quack, quack! Nej.